den. Nu får jag prova klockan här. Jag har den på mig på armen. Det känns bra. Den sitter bra. Om du gillar stora klockor så kommer du gilla den här. Den är väldigt stor. Känns en rejäl pjäs att ha på sig, kan jag säga. För mig ser ju Casio klockan med miniräknare. Casio har alltid haft väldigt mycket roliga funktioner. Sen kom smartklockan och det kändes som att Casio hamnade lite grann på efterkälken. Men nu kommer deras smartklocka VSDF10. Den är förstås stöt- och vattensäker. De har valt att gå efter amerikanska försvarets specifikationer för detta. Den är fylld av olika funktioner i botten, Android baserad, fokuserar på vandring, cykling och fiske. Den här klockan kan ge dig månens olika faser, hög- och lågvatten och lufttryck och en massa andra funktioner. Du kan också använda en actionkamera till den så att du kan ha den som monitor när du är ute då på dina turer, ifall du ska ta en snygg selfie till exempel. Klockan kommer att kosta $500. Den kommer till den amerikanska marknaden nu i mars. Om den når Europa så gör den det senare i år i så fall.